Välkomna tillbaka till Låt dem oss spela Fallout med mig, Andreas från Epitusgruppen. Musiken på det här stället är för jädrans bra helt enkelt. Okej. Det här är alltså en... jag tror inte det finns något speciellt här att hålla på med, utan vi går in i katedralen. Vad är för folk här? Okej, kom hit. Finns det en dörr här? Ah, där är en dörr. Gå in där helt enkelt. Ah, Laura! Kommer du ihåg namnet? Laura. Hello, my sister. May I be of service this glorious day? Är du Laura? I most certainly am. Did you want something? Absolut. Nicole vill att jag pratar med dig. Nicole? I'm so sorry. I don't believe I know anyone by that name. Okej, men jag skulle säga Red Rider. I'm sorry. I just don't know. Follow me to a place where we can talk. Teaterviskning. Kom, följ mig. Jag pratar så här så kommer absolut ingen att kunna höra mig. Så, kan jag få gå nu? Kan jag få gå nu? Kan jag få... Ja, nu fick jag gå. Vad ska du? Okej, hit. Ja, nu är in där. Nu kan jag prata med dig. Tjena. So, what can I do for you now? Jag behöver någon svar på några frågor. Okay, but we have to hurry. Vad vet du om The Master? Not much. The children worship him, and sometimes a huge vision of him appears in the main nave of the church. Så han finns i verkligheten? Yes and no. I snuck up to the front one day, and I found a strange mechanical device with a lens under the altar. Aha, kanske någon holoprojektor. So I'm pretty sure this master is flesh and blood. And I also think I know where he is. Okej, var? Every once in a while, Morpheus will go through a secret staircase leading below the church, and he enters a secret door with some kind of a key. I think the master is down there. Vet du var nyckeln finns? Well, I'd say he keeps it on him. Kan du visa mig dörren nu? Well, of course. Några andra frågor? Okay, but we have to hurry. Vad är då de här deras planer? The children are setting up hospitals all over the place. I think they're trying to get people to trust them. Funkar det? It sure looks that way. I mean, people are flocking to their church. Can't they see it's a fake? Är du säker på att det är verkligen en bluff då? For one thing, people seem to disappear a lot around here, while the number of nightkin are slowly growing. Varför då? I don't know. That's what you're here to find out, right? Exakt. Inget mer, tack. Vet du vad? Jag tror jag hittar den där dörren själv. Stannar du där så du inte blir dödad av misstag eller någonting. Follow Unity Pray. Follow Unity Pray. Okej. Okay. Sister Francis. A huge member of the children. Vet du vad? Jag tänker inte prata mer faktiskt. Den är låst. Okej. Kan jag använda den här för att låsa upp den? Det gjorde absolut ingenting. Kan jag ta lockpick på den? Jag kan inte. Kan du visa mig det här rummet då? Kommer du in här då? Hej. Hej igen. So, what can I do for you now? We have to hurry. Hemlig ingång. It's not the inner sight. I've followed Morpheus down. He uses this strange... Well, vet du vad nyckeln I'd say he keeps it up. Well, okay. Of course. Jag vill se dörren. Nu går vi. Follower of the something something heter de, va? Jag sa children för att det var inte det jag menade. Så, öppna dörren. Jag väntar. Kom, kom. Du går så sakta.
Jag vet att det är en del av din täckmantel att gå sådär sakta, men du kan skjuta på lite. Vi har liksom en jordens undergång att stoppa här. Vi ska... Döda mutanter. Elaka kultister. Tack. Tack, tack, tack. Och du kommer att visa mig... du kommer att visa en dörr här. Tror jag. Bra. Men vet du vad? Finns det någonting vi ska göra då? Vi ska nämligen hitta Morpheus. Och den här Morpheus är ingen snäll Morpheus. Där Nightkins. De är mer eller mindre halv osynliga mutanter. Jag går in och säger hej! Hallå, hallå! Päffa! Nej! De har jag verkligen inte mycket till hjälp. Oj, oj! Follow a scout, lite död. På sin... höjd så är de lite i vägen bara. Perfekt. Who do I get to kill next? Du kommer inte döda en enda, för jag är rätt säker på att du inte kommer lyckas med något av ditt slag, kan jag säga. Stimpack kanske jag kan ta. Det låter bra. Har vi någonting här som är intressant? Du har lite stimpacks faktiskt. Bra. Och du har en liten sån. Den vill jag ha. Tänker jag. Har du någonting då? Ja, du har också en sån. Klart att jag vill ha den. Tackar! Ammunition. Fanns något kul här inne. En skrivbord. I den finns det. Pengar. Kan jag väl ta. Granater. Inte så jätteintressant egentligen. Finns något här, finns något här, finns något här. En låda eller någonting kanske? Nej, det var tomt i största allmänhet. Då så, då ska vi stå upp och gå upp här. Oops. Aj, aj, aj. En liten träff där. Det där gjorde faktiskt ont. Det gäller att fixa det. Jag kan passa på att ladda om den. Och så skjuter vi. Kanske till och med kan skjuta en sån. Är vi på. Miss. Vi skjuter. Ja, lite skott får vi se om det går bättre. Det gick lite bättre. 33 hitpoints. Oj, oj, oj. De här killarna är helt värda. Oh! Det var inte illa. Lyckades faktiskt få ner den på backen. Oj, oj. Som sagt, jag vet inte riktigt varför man har med sig de här. För att de gör inte mycket nytta i det här läget. Och det ni ser som hände med de mina stackars hjälpredor här. Det är ungefär vad som hade hänt med de stackarna som hade varit med mig. Om jag hade haft mina followers med mig. Det var i stort sett omöjligt att hålla dem vid liv i det här läget i spelet. Så att det är bättre att de får stanna här när hos The Brotherhood. Men det hade vi inte en kille kvar. Nej, det hade vi inte. Han dog. Perfekt. Har vi något kul här? Lite böcker. Inte så stor poäng man har dem nu. Faktiskt. Vi håller på att avsluta det här spelet. Nu kommer allting vara dolt bakom. Hade den Night King Sentry något kul på sig? Där har vi Stealth Boy som de har på sig. Som gör att de kan vara lite sådär halvosynliga. Men det hjälper dem inte mycket i det här. Böcker. Kul liksom att de här rummen typ är bosatt utav massa... Den är låst. Inte så mycket längre till.
massa mutanter och så finns det massa böcker här. Jag anar att de inte läser det. Värdelös loot, så här slutet av spelet. Ingenting där. Här då. Låst den också. Inga problem. Ja, som sagt. Inte mycket att höra för så här sent i spelet. Vi fortsätter uppåt. Ah, fler Nightkins. Vi har en follower med oss fortfarande. Han har lyckats överleva, men jag misstänker att han inte kommer överleva så väldigt mycket länge till. Däremot är han väldigt duktig på att knocka mutanter. Fast han gör inte så mycket skada dock. Den här killen är jättebra. Oh my. Så länge var han bra. Vi tycker inte om flamethrowers. Men nasty. Så. Ska vi se. Perfekt. Hej. Kan nästan springa in där. Elakt, elakt. Spring in här i alla fall. Kommer de efter mig här, minst nu. Perfekt. Vi slutar på honom och så tar vi nästa. Jag tror det kommer lösa sig. Vi får se. Ah! Trevligt. Trevligt. Feel the pain, you were killed. Och jag sparar. Det var länge sedan jag sparade. Blah. The darkness of the afterlife is all that awaits you now. May you find more peace in that world than you found in this one. Tyst med dig, Ron Perlman. Blah. Blah. Okej, okay. Jag kommer pausa inspelningen och sen så kommer jag att springa igenom det här tills jag är där jag var innan jag dog. Blä! Så där, tillbaka i princip där jag var innan. Så vi bara försöker överleva den här fighten med den här snubben. Det kommer nog gå bra. Kom igen. Bara jag hade liksom kunnat göra lite mer skada på honom. Ingen skada den här gången. Perfekt, perfekt, perfekt. Sådär ja! Så minigun. Hade han på sig då. Där har vi lite prylar vi behöver. Och en super stimpack. Perfekt. Då ska vi gå ner igen. Okej. En liten ytterpytte paus fick jag göra där. På ungefär 24 timmar eller någonting i den stilen. Men nu är jag tillbaka. Precis där jag lämnade. Undrar jag mer jag behöver plocka upp här fastän. Nej. Vi har alltså besegrat Morpheus. Och plockat upp ett par viktiga saker. Nämligen de här. Typ av märken och så badges av någon slag. Så att vi ska se vad de kan användas till. Jag vet vad de ska användas till. Så vi ska rusa ner och göra det nu. Sådär. Neråt ett steg till. Perfekt. Okej. Den här dörren. Jag tror vi ska göra så här. Ska också göra så.
Så provar vi öppna den här dörren. Den är stängd. Okej. Okay. Kan vända någon av de här? Använd på dörren. Nej, inte på fönstret. Det är en typiskt jättedum grej att göra. På dörren, så jag. Ah. Utmärkt. Då smyger vi in då. Kan jag få öppna dörren? Tack. Tada! Vad är vi här då? Där går den. Ah, vad är det? En bokhylla? Blomma. Och en motion sensor. Här kan vi alltså gå ner. Vänta lite nu. Står det en Nightkin där? Lämna mig, eller dö. Jag skulle bara vilja... berömma dig för den... vackra... vad heter det? Knölen på din rygg. Men din andedräkt skulle behöva lite arbete. Kan du visa mig vem som är... Bestäm här. Lyssnar du inte? Det är dumt att ignorera Night King. Ingen har någonsin beskyllt mig för bara vis. Ska du vara tuff eller någonting? Oh, jag är ledsen. Ha en bra dag. Jag måste bara svara den. Okej. Okay. Here goes. Vi verkar ha upprört folk. Jag ber så mycket om ursäkt. You humbled me. Yep. Absolut. Och nu kommer allihop. Rusande. Det här kan gå fruktansvärt illa. Jag hade nog kunnat... Jag kanske hade kunnat smita ner. Jag vet inte om han hade... reagerat på något sätt. Vi får se. Dagens ungdom. Ingen disciplin. Jag ska instruera dig. Absolut. Välkommen hit bara. Jesus, du var tuff. Oh, du var jättetuff. Nej, det blir bara så fastän. Oj, oj, här kommer de. De här är jag inte så väldigt oroliga för. Den här Nightkinnen däremot var vansinnigt tuff. Dock. Nu springer jag till dig. Det här. Kommer nog tyvärr inte bli så svårt. Oj. Du tål 27 hitpoints. Ja, där ser man. Det var lite överraskande faktiskt. Unity shall prevail. Nej då. Jag är här för att rensa upp i det här träsket. Watch me. Miss också. Intressant. Jag tänkte att vi skulle typ one-shotta oss igenom hela den här biten. Men nej då, nej då. Det kommer sluta med att de precis får in någon sån här fantastisk superträff och lyckas faktiskt göra skada på mig. Där ja. Nu blir bara skelettet kvar och sen absolut ingenting. Ungefär som den. Nu börjar det likna något. Kom igen. No damage. Helt okej. Jag spår att det här kommer att bli en stor hög med kroppar runt omkring mig.
Kiss my holy flame, pal. Whoops. Du kan ju faktiskt vara lite farlig. Du har ju sån där rope, så du kan ju ha en hel del hitpoints och kanske ha något otrevligt att försöka slå mig med. Ja, faktiskt. Child with an attitude. Och A. Dags för lite såna här. Det räcker så. Ew. Oops. Yeah. Plockade han upp för någonting? Intressant. Spelar ingen roll. Shopkeeper. And child with an attitude. Du? Okej. Oj, oj, oj. Mycket grejer blir det. Ja, de hade också en sån badge. Men det var det här jag ville ha. Jag ville ha lite mer stimpacks. Jag tror inte jag behöver mer såna. Oj, oj. Nej. Gå ut härifrån för att se. Jag misstänker att han kommer bli arg på mig, eller? Nej. De struntar i mig helt enkelt. Okej, fine. Nu är det att prata lite här. Där fanns en container som verkar vara låst. Jag tänker bara rakt upp och ner och försöka låsa upp den. Se vad det är. Förhoppningsvis. Precis. Alldeles utmärkt. Perfa. Igen, jag har inte använt några super stim packs. Av väldigt bra anledningar. Jag litar inte på dem. De har en lite otrevlig baksida, kan man säga. Ah, titta. Underbart. Det här kommer jag behöva. Oopsie daisy. Fler super stim packs. Har vi något intressant här inne? Kanske fanns något mer här först. Och kolla. Så det inte finns några footlockers eller någonting. Nej. Då springer vi in här. Snart så. Snart så. Nej, ingenting. Skrivbord. Lite sprit, men det var också allt. Okej. Fanns något här förresten? I shoppen? Nej. Det är kört nu efter att vi har haft ihjäl honom helt enkelt. Nu finns det ingenting att varken loota eller hitta någonstans på det. Ja, men det är okej då. Okej då, okej då. Då så. Färdiga här. Det var ingenting. Spara. För nu ska vi gå ner här. Och nu är mitt minne lite fussy. Så att jag kommer inte riktigt ihåg exakt allt. Vi ska se hur det ser ut. Jag tror jag vet ungefär vad som är på en pågå här. Känner på mig att det här avsnittet kanske blir något längre än normalt. För att vi är väldigt nära själva slutet här nu. Maximum capacity, okej. Vad är det jag försöker lyfta upp? Jag försöker plocka upp någonting här. Men... okej. Så att jag... mm.
Som sagt, jag kommer inte riktigt ihåg allting här. Alltså, jag har för mig att det ska finnas en hemlig gång här. Men hur hittar jag den? Wooden bookshelf. Hallå där! Vem är du? Vad gör du här? Morpheus har skickat mig med ett meddelande till The Master. Morpheus kan inte skicka en typ som du med ett uppdrag. Vakter! Okej, den bluffen gick inte. Woo! Oh my. Adjö kan adjö. Här kommer det. Otäckingar. Tjena. Hej hallå. Trevligt att råkas. Såna här har vi mött tidigare. När vi höll på att grinda. Oopsan hejsan, de kan däremot träffa rätt så bra och knocka en. Så mycket att jag blir så konfys att jag missar. Men dock inte den gången. Kentor kommer ut här. Och det försöker jag träffa. Ja, ögonen, hej hå. 45 hitpoints, kom igen nu. 59. Aj. Nasty. Vi provar två stycken som vi kan. Perfekt. Phew. Men vet ni, jag tror att jag... Om jag ska spara här. Bara för att så ska vi testa en Super Stimpack. Vi gör så. Whee! Så bara smäller det till så får vi tillbaka alla våra hitpoints. De får vi inte använda för mycket kan jag säga. För det är inte bra. Aha! En grotta och där uppe verkar vara någonting. Okej, vi utforskar lite här nere först ska vi se. Finns något mer här? Det är intressant. Lite hemligt sådär som ligger gömt här. Nej, det verkar inte så. Okej, har vi... ser ni vad jag ser? Ett valv. Finns ett volt här alltså. Okej, låt oss försöka komma igenom den här första nivån här. Hej. Mig. Jättebra. Precis så som jag vill ha det. De andra mutanterna blir nog tyvärr... Nej, kanske gå utan att försöka rusa dem. Aj! Det är inte bra. Nu ska vi se. Jag kan backa upp där. Han kan skjuta därifrån, det blir typiskt också. 52 hitpoints! Aj då. Oops. Your life ends in the wasteland. Tack, Ron Perlman. Tack. Det värmde. Load game.
Okej. Okay. Är det någon lönt med att springa bort hit? Jag tror faktiskt det. Vi provar det. Kom igen. Åh, så vill jag avsluta dig egentligen. Aj! Perfekt. Nu ska vi se vart ni kommer. Ni kommer åt det hållet. Jag går dit. Aj! Jag håller det hållet naturligtvis. Jag försöker få dem som kommer lite bättre. Så, nu kanske kan jag skjuta härifrån. Oj! Det var ju perfekt. Jättebra. Wee! Spring! Han använder en stimpack. Och jag kan skjuta honom två gånger förhoppningsvis. Spring! Aj! 6 hitpoints. Uff ja! Spring hit! Ut ur skottlinjen så ni får komma till mig istället. Dit. 47 hitpoints. Ah, miss naturligtvis och en jätteträff, eller? 5 hitpoints som du väl var. Du måste dö nu. Och du... Måste jag ha lite tur. Det har jag inte. När jag använder stimpack. Jag kanske bara använder stimpacks. Han gjorde vad? Oh my. Han kastade någon pulsgranat eller någonting på mig, tror jag. Här får vi hela upp. Du, min herre. Det var fult gjort av dig. Ja, men snälla. Åh nej. Plasma. 20 hitpoints. Du. Det var inte snällt. Och jag får en level på det. Perfekt. Med den leveln tar vi nästa gång, för nu får vi faktiskt ta en paus här, så får vi fortsätta i nästa avsnitt att försöka ta oss igenom här. Åh, nu börjar det bli riktigt jobbigt här. Tills dess, ha det så bra, hej!